Startbilen rullar för start i lopp 6 om 5 minuter. Startbilen, den axar och de är iväg, inleder med galopp för ett Amabella Beach. Mitt i banan 8 Rallykarin som provar om ledning. Diskvalificerad häst nummer 1 Amabella Beach, Rolf Ulriksson. 8 Rallykarin är den som tar ledningen, gör detta för invändiga 6 I Need Your Money Mom. Tredje inner för 5 Marion. Följer som första häst i andra spår, gör 7 Mogas Money. Femte just nu 10 Lamona Håleryd, bjuder ryggen till 11 Banzai Merci. 7 Mogas Money provar då via andra spår, invändigt läge för 8 Rallykarin som håller upp ledning. Gör detta för utvändig 7 Mogas Money med i ledryggen 6 I Need Your Money Mom. 500 meter på en 14,8. Tredje på innen blir det för 5 Marion, den har utvändigt om sig 10 Lamona Håleryd. Där finns även 11 Banzai Merci. 2 Waterpaddle på gång via tredje spår längre ner i fältet, avslutar hela, det gör 9 My Golden Eye. 8 Rallykarin är den som leder, närmar sig ledaren, det gör nu 2 Waterpaddle. Så nu alldeles strax landar utvändigt ledaren, ger då ryggen till 7 Mogas Money. I ledarryggen 6 I Need Your Money Mom. Tredje på innen för 5 Marion. Tredje ytter fortsatt för 10 Lamona Håleryd. Med bakom även 11 Banzai Merci. 9 My Golden Eye avslutar allt jämnt fältet. 1000 meter ska klockas tillsammans med 8 Rallykarin, varvet på en 17,9. Följer på utsidan, det gör fortsatt 2 Waterpaddle, med bakom 6 I Need Your Money Mom. Följer som andra ytter, det gör 7 Mogas Money. Tredje ytter 10 Lamona Håleryd, med bakom 11 Banzai Merci. 9 My Golden Eye finns med bakom, avslutar invändigt, gör 5 Marion, samtidigt som 9 My Golden Eye är på gång via tredje spår längst bak i fältet. 8 Rallykarin håller fortsatt hand om ledningen, kvar på utsidan 2 Waterpaddle, kämpar sig framåt via spåren, det gör 9 My Golden Eye, lockar nu även ut 7 Mogas Money. Det är fortsatt 8 Rallykarin som har hand om ledningen, med bakom även 8 Rallykarin. Det är 7 Mogas Money som nu befinner sig utvändigt ledaren, kämpar sig fortsatt fram via spåren, det gör 9 My Golden Eye. 8 Rallykarin kommer först in i slutsvängen, 7 Mogas Money finns på utsidan. Via tredje spår fortsatt 9 My Golden Eye, med bakom 11 Banzai Merci. 8 Rallykarin håller fortsatt greppet när vi är i mitten av slutsvängen, provar på utsidan, det gör 7 Mogas Money, tapper via tredje spåren, 9 My Golden Eye. Mellan nästa 11 Banzai Merci, fastlås invändigt för 6 I Need Your Money Mom. Det är 8 Rallykarin som äntrar upploppet, 7 Mogas Money finns på utsidan. 9 My Golden Eye ger sig inte via tredje spår. Det är denna trio det står mellan med 140 meter kvar till mål. Det är 8 Rallykarin, här kommer 9 My Golden Eye sista biten. Vi har 8 eller 9 mål, det ska skäras. 9 My Golden Eye! Dagens resultat från lopp 6, där steg nummer 9, My Golden Eye, tränade körd av Victor Lyck, ägde uppförd av Hans-Ivar Wall i Rättvik, steget in 17,0, 2 var nummer 8 Rallykarin och 3 nummer 7 Mogas Manny. Vi får en ny hemmaseger, detta tillsammans med Victor Lyck, My Golden Eye, som segrar med några längder ändå när hon passerar mållinjen. Stort grattis! Tack, tack! Vilken tapper uppgift! Ja, hon gör det bra. Hon gick bra sist också efter ett liknande lopp, fast det varit lite strul i sista sväng då. Men ja, hon går rejält in i mål. Hur tänkte du från start? Det var ju bakspår och de var väldigt körvillade framme. Ja, jag visste att jag inte hade så snabb rygg i tvåan där, men jag så hoppa ettan så vi hamnar ju sist. Men jag vet att hon tål ju att gå rätt så bra mot det här motståndet sista 700-800 metrarna. Nu är jag lite för dåligt påläst faktiskt, men om man kollar i programmet så ser det ut som att du har fått ett nyförvärv i den här ändå, stämmer det? Ja, hon har varit någon månad hos mig. Hon kom från Älving och var jättefin när hon kom, i fint skick och fräsch och fin, så att vi har bara tränat på och startat på lite, så att nu har hon lite mer poäng och kan komma med i lite andra lopp. Blir spännande framöver. Ja, jag hoppas hon kan tjäna lite mer pengar, det tror jag. Stort grattis. Ja, tack. Säger alltså Victor Lyck som segrar.